många är med i en vägförening? Ingen! Jo, oh, lite levande landsbygd måste du vara. Ja, det är tredje. Vi alltid piggar alltid upp med vägföreningsmöten. Gins vattenförening. Va? Gins vattenförening. Ja, ja, vattenförening. Ja, det är väl samma stuk där. Gamla, det var Peter Karlsson som sa, tror jag, det stället han kommer från i Dalarna, han sa, där kan man konsten och vården oförrätt. Många hundra år kan man borda den oförrätt och så dyker upp generationen till. Ja, nu ska jag ta en låt som jag fick på request. Jag är så glad när jag får request på låten jag skrev själv. För det är inte många. Nej, men alltså det finns ingen anledning. Det släpps 40 000 låtar på Spotify varenda dag. Det ska väldigt mycket till för att det ska vara värt att göra en ytterligare. Men det här var faktiskt för att jag behövde det. För jag var nere och spelade på Visfestival här i sommar. Och jag hade ljög och sagt att jag har jättemycket eget material. Vilket jag inte hade. Men då fick jag ju skriva något då. Det var inte så lång spelning. Jag gjorde en låt och det är glädje med det. Här är ju, jag kallar den för Eddie Medusa Gospel. Den handlar om en 14-årings problem. Ja, ni får höra. Men inte Herren ser det överallt och den går så här. När jag konfirmerade mig då var jag 14 år och tänkte mest på massa sånt som ej i Bibeln står. Jag var inte bekväm med en tanke framför allt. När Herren ser dig överallt. Det är fint att någon lyssnar ut i sorg och när man ber. Men jag tycker fyra ögon räcker när man ska bli fler. Tanken har nog skapats av mig själv framför allt. När Herren ser dig några gånger på en fest att det blivit lite mycket och man blev en jobbig gäst. Det känns ju inte bra då med för mycket tryck av allt. Att Herren ser dig överallt. Och om man badat vinterbad då vill man säga stopp till övervakning utav mannens annars stolta kropp. Det gäller kanske mest ett av organen framförallt. Och då vill man tänker man inte så här på, hörni. Vi lever i ett sekulariserat land, fria från sån här skuld och skam. Vi är totalt fria, vi kan göra vad vi vill och det gör vi också. Så att nu för tiden så surfar vi på sidor pressen skulle gråta av. Och vi kryllar utav nätroll varje kväll och varje dag. Dick pics och personnummer man delar med sig av. Kontokort när man beställde rom. Reklam man ser på det man köpt eller har pratat om. Vi är nu långt från skammen, men problemet framförallt är att olika IT-bolag, sociala medier, hackergrupper, GPSen, underrättelsetjänster, din datakunniga granne och en massa fler ser